15 sekunder. Startbilen rullar. Det är klart för start. V86 avdelning 1. Ramudden är rubriken. Nu har de 100 meter kvar till start. They're off. Invändigt försöker nummer 1 Bolt Boko utifrån nummer 5 Raz McKenzie mellan där också Star Offender Premier Kronos. Nummer 5 Raz McKenzie drar det längsta strået utifrån, tar sig till ledningen in i den första svängen före nummer 3 Premier Kronos. Därefter följer nummer 1 Bolt Boko i ett andra spår, 4 Star Offendi. Fram invändigt Resplendent Caviar nummer 2, andra paret utvändigt hittar 6 Pelas Bengt. Fram invändigt där också nummer 10 Cantab Sisu, där har vi Dollar Boko. Samtidigt som nummer 5 Raz McKenzie öppnar 500 meter på 1.13,4. Vi hittar lite längre ner också i ett andra spår nummer 12 Global Millionaire avslutar, det gör nummer 7 Part 2. Där framme Raz McKenzie har ledningen bakom. Där finns Bolt Boko i ett andra spår nu först utan rygg. Nummer 3 Premier Kronos, Star Offendi, Resplendent Caviar, Cantab Sisu, Pelas Bengt, Dollar Boko, Global Millionaire Part 2. Det är fälten här de strax kommer upp och ska passera 1000 meter med 5 Raz McKenzie. Kommer upp till varvning på tiden 1.15,4. Har favoriten nummer 5, nummer 3 Premier Kronos på utsidan. Bolt Boko sitter fastlås i bakfickan. 4 Star Offendi, 2 Resplendent Caviar, 6 Pelas Bengt. Cantab Sisu, då kommer attacken ifrån nummer 7 Part 2. När vi nu har dem med 850 meter kvar, Raz McKenzie långt ner försöker nummer 7 Part 2. Vi har där också i ett andra på ett utvändigt 4 Star Offendi. Premier Kronos är fortfarande första häst utan rygg. I ryggen på redande 5 Raz McKenzie har vi Bolt Boko. När vi nu har dem ut på den sista bort i långsidan, Raz McKenzie, Premier Kronos. Vi har Bolt Boko, Star Offendi, Resplendent Caviar. I spåren försöker Part 2 dra med sig 12 Global Millionaire. In i slutsvängen kommer Roger Nilsson bakom storvuxne 5 Raz McKenzie. Försöker att dra undan, lämnar, öppnar upp en halv längd till ett Bolt Boko. Premier Kronos, Star Offendi, Resplendent Caviar. Långt ut försöker nummer 12 Global Millionaire. In mot upploppet kommer Raz McKenzie. Utsidan försöker nummer 3 Premier Kronos. Raz McKenzie sitter på leken när vi nu har 100 meter kvar. Det ser ut som det är en walk in the park för nummer 5 Raz McKenzie. Roger Nilsson är svaret. V86 nummer 1.